Tjena allihopa och välkomna till en ny video i höger ytter höger mittfältet. Vann Messi storslaget och nu är det dags för anfallare. Och vad som vi ska göra med Sveriges spelare efter så är inte Zlatan med. Där har vi dem. Vi har 8 anfallare. 1 Luis Suarez, 2 Antoine Griezmann, 3 Harry Kane, 4 Chicharito, 5 Lukaku, 6 Aubameyang, 7 Lewandowski och 8 Benzema. Så Suarez, Griezmann, Kane, Chicharito, Lukaku, Aubameyang, Benzema och Lewandowski. Rösta på vilka 3 av de här 8 anfallarna ska åka ut och då ses vi i nästa video. Här var vi med vårt lag 22.